Ja, Göran, här måste man ju reda ut. Är det ovanligt mycket våldtäkter i Ängelholm? Nej, det är det inte. Man kan säga att våldtäkter utomhus ligger på ett snitt över tid på 2 om året. Och det är inte mycket? Nej, det är det inte. Trots att polisen och media försökt döda myten flera gånger är det fortfarande många som tror på den så kallade åpromenadsmannen i Ängelholm. Han som ska ha förgripit sig på flera tjejer i området. I och med helgens gruppvåldtäkt väcks frågan igen. Se vad polisen säger i veckans blåljus.